Ska berätta en liten berättelse. It's better the second time, isn't it? And this is the story of what we're celebrating tonight. Och det här är berättelsen om vad det är som vi faktiskt firar ikväll. You're not going to find it in the Bible, Ni kommer inte att finna det i Bibeln. other than Christ celebrated it in Mark chapter 10. Annat än att i Markus 10 så firar Kristus det själv. But there's no story that you can find in the Bible that explains what I'm going to talk about. Men det finns ingen berättelse i Bibeln som förklarar det här som jag kommer att berätta om. Why do we celebrate Hannukah? What is it about? Vad är det med Hannukah som gör att vi firar det? It's a Jewish holiday, Det är en judisk högtid. and it's celebrated for 8 days and nights. Och det firas i 8 dagar, 8 nätter. And it starts on the 25th day of the Jewish calendar, Kislev. Och det börjar i 25:e dagen i den judiska kalendern i månaden Kislev. And for all of those that don't know what that is, that's somewhere between the middle of November and the middle of December. Och för ni som inte vet det så är det någonstans mellan mitten av november och mitten av december. And the word itself means dedication. Och ordet själv betyder överlåtelse. Dedication. Överlåtelse. Think about that for just a Tänk minute. på det. Bara en liten stund, tänk på det. Think about what that really means. Vad innebär det? It takes dedication to overcome our enemies. Det krävs överlåtelse för att what did you say, Craig? För att övervinna våra fiender, ja, precis. It takes dedication to fulfill our calling. Det krävs överlåtelse för att uppfylla våran kallelse. It takes dedication to truly serve God the way that we need to serve Him. Det krävs överlåtelse för att verkligen kunna tjäna Gud på det sätt vi ska tjäna honom. And it took them dedication years and years ago that started Hannukah. För många år sedan så krävdes det överlåtelse av dem som gjorde att vi idag firar Hannukah. In 168 BC, Och i 161 år före Kristus. Ja. the Greeks were in power. Så var det grekerna som hade makten. And the Jewish temple in Jerusalem was seized by them. Och det judiska templet i Jerusalem, det var övertaget av dem. And the Greek soldiers went into the temple. Och de grekiska soldaterna, de gick in i templet. And they dedicated it to worship Zeus. Och så överlät de templet till att det skulle vara ett tillbedjan till Zeus istället. This upset the Jewish people. Det här gjorde det judiska folket väldigt upprörda. But not only that, it upset God. Men inte bara det gjorde även Gud upprörd. But many of the Jews were afraid to fight back. Men många av judarna, de var rädda för att kämpa mot. Then in 167 BC, Och sen i 167 före Kristus, the Greek emperor Antiochus, så var det den grekiska kejsaren. Vad heter han? yeah, the Kejsaren Antiochus made the observance som observerade of Judaism av judaismen as an offense that was punishable by death. som en förrättelse som man skulle bestraffa med döden. And he ordered all of the Jews to worship Zeus. Och han befallde alla judarna att de skulle tillbe Zeus. And Jewish resistance began in the village of Modain, Och det judiska motståndet började i en stad som heter Moabin, which is just outside of Jerusalem. som ligger precis utanför Jerusalem. And Greek soldiers gathered the Jewish villages and told them, Och de grekiska soldaterna, de samlade de här judiska invånarna och sa till dem you must bow down to Zeus. att nu ska ni böja er ner för Zeus. And you must eat pig Och ni måste äta gris that had been dedicated to Zeus. som blivit överlåtet till Zeus. Both of these are forbidden to the Jewish people. Båda de här sakerna, det var helt förbjudet för det judiska folket. And the Greek officer ordered Matthias, Och den grekiska officeren, han beordrade Mattias, who was a high priest, som var en högste präst, to give in to the demands. att ge efter för de här befallningarna. But Matthias Men Mattias, refused. han vägrade.
And when other villagers stepped forward, Och när andra bybor steg fram and they said that we will step in for Matthias to do och de this, sa att ja, men vi kliver in istället för honom till att göra det här. Matthias became outraged. Då blev han, Matteus, jättearg. He drew his sword, Han drog sitt svärd he killed the och villagers, han dödade byborna. and then he turned on the Greek officer and killed him too. Och sen vände han sig till den grekiska officeren och dödade honom också. His 5 sons Hans 5 söner and other villagers och andra bybor then attacked the remaining soldiers and killed them all. attackerade då de kvarvarande soldaterna och dödade dem också. They went into hiding in the mountains, Sen gick de upp och gömde sig i berget. and other Jews came to join them Och andra judar kom för att vara i sammanslagning med dem. to fight against the Jews För att or Greeks. kämpa emot grekerna. And eventually they succeeded in retaking their land. Och så Hallelujah. småningom så lyckades de ta över sitt land igen. These rebels became known as the Maccabees De här rebellerna, de blev kända som Makkabeerna or the Hasmoneans. eller Hesmonierna. And once the Maccabees had regained control, Och när Makkabeerna väl hade tagit över kontrollen they returned to the temple in Jerusalem. så återvände de till templet i Jerusalem. And by this time it had been spiritually defiled Och vid det här laget så var det andligt besmittat. because it was being used to worship other gods. För att det användes till att tillbe andra gudar. And by the Greeks sacrificing pigs in the temple. Genom att grekerna offrade grisar och sånt i templet. And so they decided to cleanse the temple. Så de bestämde sig för att de skulle rena templet. Cleansing the temple is an 8-day process, Att rena templet är en 8 dagars process. which means that they had to burn anointed oil Vilket betyder att de var tvungna att bränna smord olja for 8 days i 8 dagar in the temple i templet and offer up prayers och erbjuda of bön. thanksgiving, Alltså be och med tacksägelse prayers of cleansing, och bön av rening. and literally cry out to God for His hand to cleanse the temple. Bokstavligen bara ropa ut för Guds hand att rena templet. But what happened was they went into the temple Vad som hände var att de gick in i templet and they discovered that there was only 1 day's worth of oil to burn. och upptäckte att det fanns endast 1 dags olja kvar att bränna. But they decided to light the menorah anyway. Men de bestämde sig för att de skulle tända menoran i alla fall. And when they lit the menorah, Och när de tände menoran the oil that was only going to last 1 day, så var oljan som endast skulle vara i 1 dag to their surprise, lasted the entire 8 days of till deras cleansing. överraskning så varade den i 8 dagar. This is the miracle of the Hannukah Och oil. det här, det är miraklet av Hannukah-oljan. And it's celebrated every year Och det firas varje år when the Jews light a special menorah när judarna tänder en speciell menora that is known as the Hannukah. som är känd som Hannukah. And they light 1 candle each night. Och de tänder 1 ljus varje kväll. And we're going to do that a little bit later. Och vi kommer att göra det lite senare. But one candle is lit on the first night, Men 1 ljus det tänds den 2 första on the kvällen, second night, 2 den andra kvällen, until all 8 days were done. tills alla 8 dagar var klara. Now, what is the significance of this? Vad är det här, det viktiga What poängen does med det that här? mean to you and I? Vad betyder det för dig och mig? Well, first of all, it's called Hannukah, Främst och först av allt så kallas det för the Hannukah, Feast of Dedication. överlåtelsens högtid. It's a festival of our dedication to the light. Det är en högtid av våran överlåtelse till ljuset. Who is our light? Vem är vårat ljus? Christ is our light. Kristus är vårat ljus. Yeshua is our light. Yeshua, han är vårat ljus. And so our dedication is not to the things of this world. Så våran överlåtelse, det är inte till den här världens ting. Our dedication is to the light who created this world, Utan våran överlåtelse, den står till ljuset som skapade den här världen. who will one day return Som en dag kommer att återvända and be the light of the world. och vara världens ljus, amen. And so it's also known as the Festival of Så Lights. det är även känt som ljushögtiden. So it's okay to have lights. Så det är okej att ha ljus. It's okay to decorate your home with Och lights. det är okej att dekorera hemmet med ljus. It's okay to have Och det är gifts. okej att ha gåvor. In fact, you know,
Yule, they open gifts one night, right? Faktum är att på jul så öppnar man ju paket endast en kväll. Let's start celebrating Hannukah. Men låt oss börja fira Hannukah istället. They open up gifts every De night for the 8 days. öppnar upp gåvor varje kväll i 8 dagar. If I was a little kid Om jag var ett litet barn and I had my choice between one gift och jag fick välja mellan en and gåva 8 nights of gifts, och 8 dagar av gåvor. guess which one I'll take. Gissa vilken jag skulle ta. Amen? Amen. So, you know, it's a time of Så celebration. det är en tid att fira. It's a time of dancing. Det är en It's a time tid of att festival. dansa. Det är tid för fest. And as we remember, Och när vi minns, it's what is it that we are remembering? vad är det vi minns då? We're remembering Då minns vi that God can take a single light, att Gud kan ta ett enda ljus, one day's worth of oil, en dags värd olja, and He can make it stretch for 8 days och han kan stretcha den så att den räcker i 8 for the dagar. cleansing of the temple, För renandet av templet. so that it would be fit Så att det ska vara for the King bara of Kings bra och lag och and the Lord perfekt. of Lords För kungars kung och för the light herrarnas of all herre. lights, För ljuset av alla to come ljus. in För att komma and to in reside. och ta över. And so it's a festival of Så dedication. det är en överlåtelsens högtid. And as we finish out this night Och tonight, när vi fullbordar den här kvällen här at ikväll, the end of it, vid slutet av det, we're going to light the menorah så ska vi tända menorah. and we're going to recite the blessings. Och då ska vi läsa ut välsignelsen. I won't make you say it in Jewish. Jag ska inte få er att säga den på judiska. I can do it like, you know, Baruch atah Adonai Han kan göra det Elohim. på det här sättet. Ja. Your best on a cream. But Men we will say them together. vi ska läsa ut den So aronitiska everybody hold on to välsignelsen. those papers that you were Så håll given, fast vid pappret som du har blivit given. because on the back of that Därför att på baksidan are av the den blessings. står välsignelsen. They're written in English, Den är skriven i engelska. but I have a great translator. Men jag har en fantastisk översättare. What was this? Peace and love. No. Oh, wahoo, dude. And we will light the menorah in a little while. Då ska vi tända menorahn om en liten stund. But remember, as we celebrate this season, Men minns att när vi firar den här högtiden it's not about a little fat elf that delivers gifts. så handlar det inte om en liten tjock elf It's not about a som levererar Christmas tree. gåvor. Och det handlar inte om en julgran, It's about a dedication utan om en of överlåtelse our temple av våra tempel to the light of till the ljuset universe. av universum. So we can go forward Så att vi kan gå framåt in this season i den här säsongen with a greater celebration med en större than what fest. this world Ja, celebrates. vi kan fira ännu större än vad den här världen firar. Amen. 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 Hallelujah. Underbart.